Det är sett ytten, ja. Fortsätt så ringa Berthod en vacken skott. Han har fått. Han har fått gina ifrån. Så det är avstånd. Det är så. Så vi får en applåd. Det är en applåd. Nu tar, nu tar. Robert. Ja, det är sant. Nej, jag gav sig dessa dag. Så det låter sant. Sjukt glad den får se en rad på så. Stäck jävla beställningen. Och han. Fyrkret. Se. Rövat. Ja. Ja, snabbt. Det är stäff. Det är stäff. Det är stäff. Åh, det gick så mörkt. Det är stäff. Det är stäff. Det är stäff. Det är stäff. Ja, det är det. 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 Det är det.